och välkommen till en ny video på min kanal. Idag så ska vi prata om julklappstips för fotointresserade. Men först så ska vi åka och hugga julgran. Och om ni inte vill se vloggdelen utan bara vill fram till julklappstipsen, då kan ni gå till det här klockslaget. Nu ska vi alltså ut i skogen till det lilla torpet där min farmor och hennes syster har vuxit upp och vi ska hugga gran. Så det här lilla torpet heter ju Blomma skog och det ligger verkligen långt ut i skogen. Och här är ju min farmor och hennes syster uppvuxen, så dels först får man gå någon kilometer ut till vägen och sen nu kan man ju åka bil, men förr i tiden så gick de ju flera kilometer in för att komma till skola och sånt. Så här är vi och hänger ibland, men mest hugger julgran då. Det här är ju det roliga som sagt, att titta, en fin gran. Här har vi ju en som är fin uppåt, men inte så fin i botten. Men gud vad det har vänt. Farligt att gå här under. Får den i huvudet. Vi har eventuellt hittat en bra gran här. Vi funderar på om den är för tät, bred ner till. Nu var julgranen pyntad och inplockad och jag stämmer lite för att jag har gjort jättefina julgranskulor som jag har klätt in själv. Men jag hittar inte riktigt dem, så vi får hänga upp dem här så länge, så ska jag se om jag kan gräva fram något mer pynt. Nu tänker jag att vi ska prata om julklappstips för fotografer och fotointresserade. Det kanske finns några av er som inte har köpt allting än. Och när folk frågar mig om kamerasaker så är det väldigt många som skriver att vi vill gärna ha något som inte kostar så mycket eller en kamera som är billig. Kan du rekommendera någonting? Och det är ganska svårt för att mycket kamerasaker kostar ju faktiskt en del. Men jag har försökt att ta fram lite blandade tips, så både några som kostar kanske lite mer och också lite mer budgettips som man ändå kan ge till någon som gillar att fota eller filma. Extra minneskort och extra batterier är ju någonting som man aldrig kan få nog av. Speciellt om man kanske har köpt en kamera och bara har ett batteri eller ett minneskort. Jag som jobbar som fotograf har ju 1 miljard sådana här. För att jag kan inte vara utan varken lagringsutrymme eller batteri. Men till någon som är fotointresserad och kanske har sin första kamera, så är det alltid käckt att ha ett till batteri ifall man är ute och fotar och det laddar ur. Och minneskort kan man ju aldrig få för många. Fråga i din kameraaffär så att det blir ett snabbt och bra minneskort och som också passar till den kameramodellen som julklappsmottagaren har. Något annat som kan vara en kul present är en sån här, en fjärrutlösare. Det finns både sådana med sladd och trådlösa, och om man har möjlighet så är trådlöst oftast lite härligare, för då kan man vara längre från kameran. Det är ju en kontroll som man kan använda om man vill fjärrutlösa kameran. Det vill säga ta självporträtt eller om man vill ta bilder med väldigt lång slutetid och inte få något skakigt i kameran. Då kan man använda en sån här. Så både för den som gillar att ta bilder på sig själv men även gillar naturfoto kan det här vara en kul present till. Något som jag använder nästan hela tiden är små stativ. Jag använder ju dem när jag vloggar. Men det kan även vara kul ifall man vill ta kort ur någon sorts konstig vinkel. Det här är ju från Gorilla Pod. Så den kan man ju sätta runt träd och lyktstolpar eller vart man nu vill ställa den. Så de här tycker jag är ganska bra. Men det finns ju även andra modeller som också kan vara trevliga. Den här till exempel kan man fälla ut 3 ben, så det är små bordstativ, för man kanske inte alltid orkar bära runt på ett större stativ, men de här kan man ju faktiskt ställa på olika ställen, till exempel på murar, eller jag ställt det här på min bil någon gång, eller på bord i bokhyllor. Så små stativ kan vara en bra present. Något som fotografer och fotointresserade alltid behöver är mer utrymme för att backa upp sina bilder. Så en extern hårddisk kan vara en jättebra present om inte personen redan har bra backup. Samma där, det kan vara bra att fråga i en affär så man får en bra hårddisk som också är snabb
Och om man har möjlighet så kan det vara käckt med att köpa en SSD-disk som man kan ha med sig den överallt utan att vara rädd för att den går sönder. De är ju dock lite mer kostsamma. Så prata med någon i en affär och se vad som kan passa bäst. Men även om det kanske inte känns som en så superspännande julklapp så kan det vara perfekt för den som har fullt i datorn eller i sin telefon eller bara vill ha sina bilder på lite fler ställen för att vara säker på att de finns kvar ifall något skulle krascha eller gå dåligt. För de som fotar Canon så finns det ett objektiv som jag verkligen kan rekommendera och som inte kostar så mycket. Det här är Canons fasta 50mm 1,8. Det kallas även Nifty 50 för att det är ett himla käckt och bra 50mm objektiv. Det kostar runt 1000 lappen och därför är det väldigt, väldigt prisvärt. Man kan få jättefina bilder med det. Jag har ju en video där jag går igenom mina tre bästa objektiv och jag fotar ju hela tiden med mitt 50mm. Jag använder ju dock 50mm 1,2 eftersom jag jobbar professionellt med foto. Men om man är nybörjare eller kanske bara har ett objektiv kan det här vara ett jättebra andra objektiv. För man kan få väldigt fint kort skärpedjup. Så det här är en jättebra present för alla som är lite nya inom foto och använder sig av Canon. Och jag kommer göra en video om det här objektivet om inte allt för länge. Så om du inte redan prenumererar, se till att göra det så att du inte missar den videon. Något annat jag vill tipsa om som man kan ge bort är en fin kameraväska. Det finns ju jättemycket olika, mer eller mindre snygga, mer eller mindre ergonomiska. Och de kan vara lite mer dyra. Men när man har lite mer budget så kan ju det vara en jättefin present. För man bär runt sin kamera väldigt mycket. Om man då kanske inte har budget för en hel kameraväska så vill jag även tipsa om att man kan ge bort ett fodral till sin kamera. Det finns ju massa sådana här innerväskor man kan köpa i olika storlekar som får ner olika kameror. Och de här använder jag jättemycket när jag inte vill ha med en hel kameraväska utan bara kanske min vloggkamera eller min systemkamera. Så då har jag några sådana olika storlekar så kan jag lägga den här i en vanlig väska och inte vara rädd för att kameran förstörs. Och så det är lite mer ett budgetalternativ och kan vara jätteanvändbart. Något som också kan vara väldigt käckt är fodral för minneskort. För de kanske man behöver stoppa någonstans efter man har fotat eller om man har bytt minneskort i kameran. Och som jag nämnt i tidigare videos så kan det vara jättebra att ha sån här i lite konstiga färger. För om man har allt svart i sin kameraväska och letar runt då kan det vara väldigt svårt att hitta något vettigt. Så minneskortshållare i gräsliga färger kan vara väldigt, väldigt bra. För den som har lite mer budget och kanske ska ge bort en kamera till någon som är fotointresserad så vill jag verkligen tipsa om de här kompaktkamerorna från Canon. Det här är Canons serie G7X Mark 2 har jag och det har kommit ut en Mark 3 som jag dock inte har testat. De här kostar några tusen men jag tycker verkligen den här är toppen. Jag använder den hela tiden när jag inte använder min systemkamera. Jag har gjort det i många, många år. Man kan fota både på manuellt läge och man kan fota mer på automatiska lägen. Den har även en sån här flip-up-screen och den funkar att vlogga på om man skulle vilja det. Så om du ska köpa en kamera till någon så tycker jag att de här är jättebra. Det finns ju massa mer olika också så samma där. Man kan fråga i sin kameraaffär och få bra råd. Men jag tycker de G7X-serien är jättebra för den som vill ha en kompaktkamera från Canon. Till sist vill jag även tipsa om att man kan köpa olika filter till systemkameror och det kan vara ett väldigt roligt och uppskattat julklappstips. Det här är ju ett ND-filter och det använder jag främst när jag filmar om det är väldigt ljust och jag vill kunna mörka ner. Man kan tänka att det är som solglasögon för en kamera. Men det finns även andra filter som man kan köpa. Och något som jag verkligen vill tipsa om till den som är intresserad av att fota natur, det är att köpa makrofilter. Makrofotografering är alltså när man fotar supersmå saker som insekter, vattendroppar och annat. Och det kan ju vara jätteroligt, men då har man speciella makroobjektiv för det. Och de kan ju kosta lite mer, så om man inte har något sånt, då kan man köpa sådana här filter istället som man sätter på sitt vanliga objektiv. Du behöver ju veta då vad den du ska köpa till har för objektiv redan. För olika objektiv är ju olika breda så man behöver olika diameter. Och sen så finns det som olika styrka på hur mycket inzoomning det är i makrolinsen. Men det kan vara väldigt kul och väldigt uppskattat. Och nu på vintern kanske man kan ha chans att fota lite snöflingor och sånt. Så
det är också ett ganska bra alternativ om man inte kanske har budget att ge bort ett helt objektiv till någon. Det var allt för den här gången. Jag hoppas ni fick lite inspiration till era julklappar och kan hitta på något bra till era fotointresserade nära och kära. Ha det bra så länge, så hörs vi snart igen i en ny video. Hej då!